En labbrapport är ett sätt att redovisa hur en laboration gått till och vad man kommit fram till under laborationen. Rapporten ska skrivas på ett så tydligt och detaljerat sätt att någon som inte varit med under laborationen ändå kan genomföra experimentet enbart genom att läsa din rapport. Det är viktigt att tänka på ditt språk. Det ska vara neutralt, tydligt och korrekt. Labbrapporten skrivs alltid efter en viss struktur. Börja med att skriva en titel. På första sidan skriver du laborationens namn. Välj en rubrik som beskriver vad laborationen handlar om. Skriv också ditt eget namn, datum och klass. Syfte. Under rubriken syfte skriver du varför du utför laborationen. Vad är det du vill ta reda på? Fokus är på själva undersökningen, inte vem som utför den. Skriv undersökningens syfte var att, och inte jag skulle undersöka om. Hypotes. Här ska du beskriva vad du tror kommer att hända. Motivera varför du tror som du gör och ge bakgrundsinformation. Beskriv även vad du bygger din teori på. Varför tror du på ett visst resultat? Din hypotes kan sedan styrkas eller motbevisas efter att laborationen genomförts. Utrustning och metod. Här ska du beskriva hur experimentet utfördes. Skriv ner allt du använt och redovisa hur varje moment genomförts. Var noga med att skriva exakta mått, tider och temperaturer. Pronomen som jag, vi och man bör undvikas. Skriv till exempel 2 deciliter vatten blandades med 3 ml diskmedel. Skriv inte jag blandade 2 deciliter vatten och 3 ml diskmedel. Resultat. Här berättar du om resultatet av din laboration. Skriv in eventuella beräkningar och visa det gärna i form av tabeller och grafer. Det är viktigt att bara beskriva resultatet, alltså alla iakttagelser och mätvärden. Det man ser, det man hör, hur det luktar, att det bubblar, byter färg och så vidare. Du ska inte lägga in några egna tankar eller värderingar. Bara beskriva exakt vad som händer. Diskussion och slutsats. Här får du däremot tolka resultatet. Utgå från frågeställningarna i syftet och hypotesen i början av labbrapporten. Dra en slutsats utifrån dina resultat. Vad stämde bra och vad stämde mindre bra? Man kan också resonera om hur försöket skulle kunna förbättras. Fanns det några brister i arbetet eller i tillvägagångssättet som kan ha påverkat resultatet? Och själva slutsatsen. Vad kom du fram till genom laborationen? Alltså, titel. Laborationens namn. Syfte. Varför laborationen ska göras. Hypotes. Vad du tror kommer att hända. Utrustning och metod. Hur laborationen genomförts och vad som används. Resultat. Vad laborationen visar. Diskussion och slutsats. Vad kom du fram till?